roligt att se er igen. Vi har ju under de senaste kvällarna pratat mycket om att Bibeln ska läsas. Och därför är det säkert på sin plats att vi tittar lite snabbt på hur Bibeln bör läsas. Ni har fått lite papper utdelade. Därför har jag inte detta på PowerPoint, utan ni kan följa med era papper om ni vill, så får ni ta varsin kopia med er. Jag går ganska snabbt igenom det här bara, eftersom ni får det med er. Bibeln ska givetvis, punktet, läsas i sin helhet. Det är alltid nyttigt att vi får en överblick. Men Bibeln behöver också studeras. Och då är det ganska klokt att avgränsa ett avsnitt. Till exempel en berättelse om någonting som har hänt. Eller en Jesu liknelse eller vad det nu än kan vara. Ta ett sammanhängande avsnitt. Ett stycke i taget. På det viset är det lättare att verkligen studera någonting. Och läs igenom det noggrant. Gärna ett par tre gånger. Och läs gärna högt. Jag har rekommenderat högläsning. Det gjorde de gamla hebreerna och därför kunde de så otroligt mycket utantill. Det fastnar på ett helt annat sätt om man läser högt. Läs innantill. Det har jag också sagt tidigare. Och läs naturligt. Tolka inte. I varje fall inte i första hand. Sen finns det givetvis till exempel profetiska texter som behöver tolkas. Men det viktiga är att vi först bara läser igenom dem som de står. Ställ frågor till texten, punkt 3. Vad till exempel ett visst uttryck kan betyda. Det hjälper oss på ett effektivt sätt att börja få liksom mer ut av innehållet. Varför till exempel författaren betonar någonting, upprepar någonting. 4. Notera textens stil och struktur. Är det en berättelse? En historisk skildring? Och i så fall i vilken historisk situation? Texten undervisning, låt oss ta Bergspredikan till exempel. Det är klar och tydlig undervisning. Är texten poesi? Och om det är poesi eller profetiskt bildspråk, de överlappar ofta varandra. Väldigt många profetior är nämligen poesi. Då kan det vara klokt att tänka på att allting inte ska tas bokstavligt. Till exempel i Saltaren finner vi uttryck som havets dörrar. Och det är naturligtvis ingenting bokstavligt, utan det är bildspråk. Vi vet att havet inte har några dörrar i bokstavlig bemärkelse, för att ta ett konkret exempel. Kontext. Snävare och vidare. I vilket sammanhang står texten? Sammanhanget kan ofta hjälpa oss att förstå någonting som händer eller någonting som undervisas. Ett exempel skulle kunna vara första Korintierbrevet, där sammanhanget är ganska avgörande i vissa fall. För det var en mycket problematisk församling. Det var många, många sorters problem. Och då kan det vara på sin plats att notera att det här kanske var någonting som var mycket, mycket viktigt just för den församlingen, i den situationen. Till exempel varför kvinnan ska täcka sitt huvud och liknande saker. Det har sin historiska förklaring. Som ni kanske vill veta senare. Vi får se om vi hinner ta det under frågorna. Det var nämligen någonting som jag själv funderade mycket, mycket över när jag var nybliven kristen. Vi går vidare. Nyckelord, punkt 6. Och här är det ganska intressant att man ibland behöver notera de här riktigt, riktigt små
orden ty, eftersom, nämligen, som i sig kanske inte betyder så mycket, men som i sitt sammanhang kan vara helt avgörande. Jag skulle kunna berätta exempelvis om frågan som man ofta möter, inte minst i själavårdande samtal. Hädelse mot den helige anden. Och där finns en hel flora olika tolkningar. Vi skulle kunna titta på det lite snabbt. Markus 3. Markus 3, vers 29-30. Framförallt. Sammanhanget handlar om att fariserna påstår att Jesus gör sitt underverk, sina underverk överhuvudtaget, i den ondes kraft. Det är vad fariserna menar. Och så kommer det här, vers 29. Men den som hedrar den heliga anden kan aldrig i evighet få förlåtelse. Då gör man sig skyldig till en evig synd. Och nu kommer det här viktiga. Vers 30. Det hade nämligen sagt att han hade en oren ande. Nämligen. I vissa översättningar står det ty det hade sagt. Här har vi en förklaring. Hädelse mot den helige anden är att påstå att Jesus gör vad han gör i den ondes kraft. Och det är någonting som har plågat människor alldeles, alldeles enormt. Många kristna har våndats över, har jag hedrat den helige anden? Och då ser vi att när vi läser Bibeln innantill och lägger märke till små viktiga ord, så kan vi kanske hitta en förklaring. I sammanhanget är det ju frågan om att fariserna menar att Jesus gör sitt underverk i den ondes kraft. Och det är hädelse av värsta slaget. Det var ett litet exempel. Andra viktiga ord och uttryck som man kan behöva studera med hjälp av ordböcker eller uppslagsverk, kommentarer. Ofta kan man också finna hjälp i fotnoterna i olika bibelutgåvor. Där finns till exempel ett ord förklarat. Eller fråga någon som kan grundspråken. 8. Jämför med parallelltexter när det finns paralleller någonstans. Det är också en bra hjälp. För ibland skriver framförallt evangelisterna om samma sak. Det finns många paralleller. Och om man läser dem alla så ser man att man får en mer komplett bild. Och jämför gamla och nya testamentet när det är en text som förekommer i de båda. Ett bra knep är också att sammanfatta kort med egna ord vad texten säger. Och jämför olika översättningar. Det har jag sagt ganska många gånger redan, så jag ska inte säga mer om det just nu. Och framförallt, läs med öppet sinne och be om Guds andes ledning. Och där har jag det. Jag kunde inte låta bli att tipsa om en sorts bokcirkel. Det har vi nämligen haft i Kalmar nu i flera år. Min man och jag kom i kontakt med människor som längtade efter bibelläsning. Så vi startade en bibelgrupp helt enkelt. Vi sitter och läser ett stycke i taget. Vi läser högt och sen samtalar vi om det. Och det har varit oerhört givande. Gruppen har svetsats samman någonting alldeles enormt. Det har gett oss alla väldigt, väldigt mycket. Så det kan vara ett väldigt bra tips. Och det är mycket enkelt. Det kan vem som helst i princip leda. Man läser högt och samtalar om det. Och så ber vi givetvis också. Det var det. Nu går vi till kvällens frågor och svar. Som Tina redan nämnde så har jag fått in så omfattande frågor att en kväll skulle inte räcka.
Jag ska ändå försöka åtminstone läsa igenom de här omfattande frågorna också. Men där kan jag tyvärr inte lova att vi ska kunna ge så ingående svar. För jag tror inte att ni vill sitta här hela natten. För det skulle kräva ett mycket, mycket långt studium och samtal. Men jag gör ett försök. Men vi börjar med någon liten kort fråga. En fråga gällde Matteus 28 och 19. Där Jesus ger i missionsbefallningen uppmaningen att döpa människor i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Medan vi i apostlagärningarna inte riktigt kan se att man gjorde så. Det finns enstaka fall där man döpte någon i Jesu namn. Men det står kanske inte uttryckligen att människor döptes i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Varför det? Och det här har det lärde tvistat i alla tider. Ingen kan förklara riktigt varför. En förklaring är att det var så självklart att man gjorde som Jesus hade befallt, att man inte ens behövde nämna så mycket om det. Man tog det för givet och så gjorde man så. Medan när man i något enstaka fall döpte någon i Jesu namn så nämns det. Det kan vara en förklaring. Så där har jag inget helt tillfredsställande svar. Vi kan fråga apostlarna själva en gång i himmelen. Det är kanske det bästa svaret jag kan ge. Om det då fortfarande är intressant. Det kan hända att vi inte längre bryr oss om den typen av detaljer heller. När vi väl är där. Så tyvärr kan jag inte ge något bättre svar i det fallet. Vi har en annan bibeltext där också, men den första Johannes 5, verserna 6-8, det tänker jag ta i samband med en fråga som var jättelång. Så det är lite saker som överlappar varandra här. Sen har jag en fråga här som jag egentligen har svarat på flera gånger. Vad är anledningen att en del texter fattas i svenska Bibeln? Till exempel Apostlagärningarna 8:37, 9:5-6. 9:5-6 kommer vi förresten att titta på ändå så småningom. Matteus 6:13, det har jag också tagit upp. Lukas 9:54-56. Tror jag att det är tänkt. Mitt korta svar i det här fallet är att frågan är felställd. Varför har man lagt till någonting i en del senare texter? Och det vet jag inte. Jag antar att kopierarna under århundradens lopp sände att de ville komplettera. Kanske hade de hört någonting, tyckte att det skulle passa in i sammanhanget. Innehållsmässigt kan det vara helt rätt, som jag har sagt här tidigare. Det behöver inte vara fel. Men det här är verser som helt enkelt inte finns i de tidigaste och äldsta handskrifterna. Ja, vänta lite, du måste ha mikrofon. Så. Hur vet man att de tidigaste äldsta handskrifterna man har tillgång till är rätt? Jag kommer till det. Det var ett kort svar så långt. Jag kommer in på de här texterna lite mer så småningom. Nu har jag en väldigt lång fråga som faktiskt börjar med ett påstående. Jag läser påståendet först. Under den kristna tidseran har det funnits troende som varit väldigt noga med
vilka manuskript som användes, till exempel valdenserna. Tunde som dödades på grund av att han använde det som senare blev textus receptus. Det finns andra som lidit för att det valt andra manuskript än det som den katolska kyrkan tillåtit. För det första, när det gäller människor som har fått ge sitt liv, så kan vi bara konstatera att det inte är något direkt argument i någon riktning. Därför att det finns väldigt många människor som har fått ge sitt liv för sin tro av olika anledningar. Det började redan på apostlarnas tid. Så det där är en lite mer... det är lite svårare att diskutera det utifrån... i varje fall utifrån en teologisk infallsvinkel. Sen det här med andra manuskript. Vi säger förresten handskrifter i svenska. När vi har ett svenskt ord så tycker jag personligen att det är bättre att använda ordet handskrifter. När det gäller handskrifter, för att det valt andra handskrifter än det som den katolska kyrkan tillåtit. Och här skulle jag vilja att frågeställaren, vem det nu än är, om frågeställaren är här ikväll. Okej. Då skulle jag vilja fråga vilka andra handskrifter du tänker. Så som jag förstod det, så under medeltiden så var den bibelversion som katolska kyrkan tillät, det var Vatikanus skriften. Och ingen annan bibel baserad på andra handskrifter tilläts att läsas. Och det var det som var med bakgrund till min frågeställning där. Aha. Och de handskrifter som Tyndel och användes för att översätta den första engelska bibeln, och även Elandra till franska bibeln och till tyska bibeln, de baserades på andra handskrifter än Vatikanus handskriften. Och jag menar att det var en del av problematiken som gjorde att Tyndel fick sätta livet till. Och idag så är situationen helt annorlunda. Idag tycks det inte vara någon som är orolig för att vi använder fel manuskript. Och det bekymrar mig en hel del. För att det var ett stort bekymmer för den första kristna delen av historien. Jag tänker till exempel på valensarna som hade möjligheten att ta hand om de handskrifter från apostlarna och förde dem vidare i hemlighet i Alpernas berg under århundradena, för att beskydda de manuskripten. Och de utvecklades åt annat håll än andra handskrifter som man kan hitta i Rom och i klostret i Sinai till exempel. Nu hoppar jag tillbaka till den tidiga historien som du var inne på. Textfamiljer. Du har också ställt frågan om, jag tar samtidigt den frågan, varför ska vi lita på handskrifter från Alexandria och handskrifter som förvarats i Rom och i kloster i Sinai? Och min fråga är, varför inte? Och varför är just det här med alexandrinska handskrifter ett problem i sammanhanget? Varför inte de västliga? Det var nämligen så att från andra och tredje århundradet så fanns det framförallt två viktiga handskriftsfamiljer, textfamiljer. Den västliga som är tidigare än den alexandrinska. Och hur de har bevarats under århundradenas lopp och vilka handskrifter som folk eventuellt har haft tillgång till, det är faktiskt en väldigt spekulativ historia. Det vet vi inte så mycket om.
Och det som gör mig bekymrad, det är att somliga menar sig veta mer än vad vi faktiskt vet. Och när vi kommer så långt som till 1500-talet, den syrisk eller bysantiska samlingen Textus Receptus, som jag ska nämna lite mer om. Så fram till dess vet ingen med säkerhet vilka handskrifter som användes och vilka som fanns tillgängliga. Det som Erasmus, katoliken Erasmus, vi bör komma ihåg att Textus Receptus som han sammanställde, som jag har pratat om tidigare. Ja, vi kan hålla oss där så länge. Erasmus samling var i högsta grad en katolsk samling. Erasmus blev aldrig någon protestant. Han förblev katolik. Och den samlingen var den förhärskande ända fram till 1800-talet. Eftersom man inte hade tillgång till andra. Nu är det här en väldigt, väldigt omfattande och komplicerad fråga. Jag har nämnt några textfamiljer. Det fanns hur många som helst underfamiljer. 17 till exempel när det gäller just de tidigaste västliga och den alexandrinska. Så vet man åtminstone 17 underfamiljer. Så den här frågan är otroligt komplicerad. Jag behärskar inte den frågan tillräckligt bra själv. Utan jag får ständigt kolla i olika uppslagsverk och historieböcker och forskningsrapporter och liknande. Så att vi kan helt enkelt inte vara så säkra. Och det bekymrar mig att man kategoriserar väldigt lätt texter i det här fallet i en katolsk kategori. Och varför, ja det, just det, den frågan kommer här också, varför reformatörerna använde den. För det var den samling som fanns tillgänglig. Så enkelt är det. Och när Martin Luther drog igång reformationen så var det aldrig hans tanke att han skulle splittra kyrkan. Han ville reformera kyrkan. Sen blev splittringen ett resultat av alltihop, det vet vi. Men då var det ganska naturligt att han höll sig till de handskrifter som fanns tillgängliga. Och han menade att det var viktigt att så snart som möjligt få Bibeln till människorna, till vanligt folk. Så det är mycket kort sagt den bakgrunden. Om vi går vidare från de tidiga handskrifterna. Så har jag nämnt detta också, att när antalet kopior växte ökade också risken för ändringar. Och det är där vi har fått alla dessa tillägg. Vi vet att Erasmus gjorde väldigt mycket tillägg. Det har jag nämnt tidigare här. Han utgick i första hand ifrån två relativt sena, mycket sena handskrifter från 1200-talet. Han hade tillgång till någon handskrift från 900-talet som han använde av någon anledning minst av alla. Den äldsta han hade. Han fick använda sig av det latinska Vulgata. Det har jag också nämnt tidigare. Och han fick till och med revidera Vulgata i viss mån. För att få någon sorts samstämmighet i textsamlingen. Och när allt detta var färdigt på 1500-talet så fick han väldigt mycket kritik. Han fick själv korrigera sin egen samling. Och andra gjorde det också. Textus Receptus ifrågasattes och reviderades flera gånger. Men eftersom man inte hade så mycket tillgång till andra så kommer vi till 1700-1800-talet när man upptäcker allt fler handskrifter och börjar kunna utforska dem närmare och sammanställa nya texter. Jag har nämnt lite kort om Westcott Hoard och på 1880-talet Nestle Aland som sammanställde de nytestamentliga handskrifterna som är i bruk än idag. Med en del tillägg. För det intressanta är att det som händer på 1800-talet. När man upptäcker allt fler bibelhandskrifter. Det är att då växer också den destruktiva bibelkritiken fram. Jag har använt ordet textkritik tidigare. Som i dess ursprungliga betydelse
syftar på helt enkelt forskningen av dessa handskrifter. Men textkritiken kom också att användas i bibelkritiskt syfte, framförallt när Charles Darwin kom ut med sin utvecklingslära och när den nya vetenskapliga utvecklingen gjorde att man fick anledning att ifrågasätta Bibelns skapelseberättelse. Då började man kritisera Bibeln, då började man läsa in en massa i bibeltexter som faktiskt inte fanns där. Man tyckte sig se olika redaktörer för de fem Moseböckerna. I Tyskland utvecklade man på 1800-talet den så kallade Graf-Wellhausen-teorin som utgår ifrån att det fanns åtminstone fyra, möjligtvis fler redaktörer för Moseböckerna som har pysslat ihop och sammanställt det här. Och det ena med det andra, man kritiserade Bibeln på ett destruktivt sätt. Men vi ser hela tiden Guds hand i utvecklingen. På 1800-talet drar också bibelarkeologin igång på riktigt. Och börjar ge mer och mer belägg för Bibelns trovärdighet. På 1800-talet växer också den kristna skapelsetron fram, eller rättare sagt från 1800-talet och framåt. Man börjar använda det stöd för vi har för bibeltexterna. Och då försvinner på något vis diskussionen om de här tidigare bibelutgåvorna som Erasmus och kompani sammanställde. Det blev mycket, mycket viktigare att använda de gamla, riktigt gamla texter som vi nu hade tillgång till. Och tack vare denna utveckling så vet vi idag, det kan vi lugnt säga, att vi vet mycket mer om de tidiga handskrifterna och deras tillförlitlighet än vad man kunde veta på Erasmus tid. Erasmus gjorde säkert ett bra jobb och även i hans bibel så kunde människan säkert finna det man behöver för sin frälsning. Och det gör man än idag i reformationsbibeln och King James och vad det nu kan vara som fortfarande utgår ifrån de här sena handskrifterna som man fick fram på 1500-talet. Men nu hoppar jag tillbaka till de äldsta och varför de kan med all säkerhet betraktas som tillförlitligas. Jag har nämnt att tidiga handskrifter var i bruk upp till 500 år. Alltså det som apostlarna skrev har varit i bruk i hundratals år. Och den som ville kunde jämföra med originalet. Jag har nämnt här också att pergament som man skrev på var mycket dyrt och hållbart material. Texten kunde till och med återfärgas om den började blekna. Och det har man också gjort. Varför det var så dyrt och hållbart material? Ja, för att tillverka en bok. Jag har nämnt att det var de kristna som började tillverka böcker. Så krävdes det skinn från tiotals kor. Och som jag sa så kunde texten återfärgas. Så de här tidigaste ursprungliga texterna har varit i bruk i hundratals år. Somliga forskare menar att mer än 500 år. Men åtminstone 500 år kan vi lugnt säga att de har varit i bruk. Och detta innebär att ju närmare bibelförfattarens egen tid vi kan komma, desto närmare originalet kommer vi, eller hur? Är det inte logiskt? Och i det här fallet är inte antalet kanske avgörande. Det var förresten också en fråga här. Varför är det äldsta manuskripten, handskrifterna, bäst när det är i klar minoritet? Ja, hade vi bara ett original kvar så vill jag påstå att det skulle vara mer värdefullt än hundratals kopior. Håller ni med?
Ja, mycket kort. Vi har fler frågor så vi behöver gå vidare. Det finns en aspekt här så ytterligare som bekymrar mig, och det är den möjligheten att människor under olika tidsperioder inte bara har gjort mänskliga misstag och i välvilja har försökt göra sitt bästa, men begått olika misstag på det sätt som du har beskrivit de här lagarna. Utan också den möjligheten att faktiskt människor har försökt medvetet att förvanska skriften på olika ställen. Ja, jag kommer till din sista fråga. Och därför så funderar jag på, jag köper inte alltid det att det äldsta alltid skulle vara det bästa därmed. För att det finns man måste kunna värdera om kvaliteten är den rätta, även om det är äldst. Så jag köper inte det att det alltid äldst är bäst. Jag respekterar din åsikt, men forskningen säger faktiskt det motsatta. För när vi läser Bibeln så tror jag att en kristen naturligt strävar efter det ursprungliga. Du hade också ställt en fråga här. Kommentera hur du ser på medvetna förvanskningar av handskrifter i historien. Och då måste jag vända frågan tillbaka till dig. Det här är ingen fråga som kan hanteras rent språkligt. Det här är knappast en teologisk fråga heller, utan det här är mer en religionsfilosofisk fråga. Och då tänker jag hantera det mer utifrån religionsfilosofin. Och då ligger bevisbördan hos dig. Vilka handskrifter anser du är förvanskade? Av vem? På vilket sätt? Och vad är de sanna handskrifterna som du kan ställa dem mot? Och det här tror jag kräver mer än varken din eller min kompetens räcker till. Ja, nu får du sista ordet för sen måste vi gå vidare till nästa fråga. Jag är absolut ingen expert på det här området. Däremot kan jag tänka mig så här att om handskrifter kommer från Alexandria, där det förekom väldigt mycket olika konstiga filosofier, så skulle det förvåna mig väldigt mycket om inte en del människor försökte att förvanska de bibliska skrifterna som kommer just ifrån det hållet. Det bara ja, men vi kan inte utgå ifrån vad vi eventuellt kan bli förvånade över. För detsamma gäller Grekland, den grekiska kulturen, den romerska kulturen som var mycket, mycket ogudaktig, och där verkade apostlarna. Men nu halkar vi in på en mycket omfattande, mer filosofisk diskussion. Så jag tror nästan att vi lämnar frågan här. Hans, mikrofon. Jo, den är på. Jag tänker så att visst har det varit försök att förvanska på ett sätt. Men det har man ju gjort framför allt genom de här gnostiska skrifterna som har kommit och som man då har menat skulle ersätta eller på något sätt vara tillägg som man absolut skulle. Och då började de skrifterna för en del människor att betyda mer, det här mystiska, än det som verkligen var där. Ja. Så det är väl vad jag har funderat över. Mm. Tack. Nu kommer jag in på, det här är lite grann en fortsättning på dina frågor, men det här är också frågor som andra har ställt här. Så jag har försökt bunta ihop frågor lite grann. Exempel på tillägg i Textus Receptus som inte finns i några som helst grekiska handskrifter överhuvudtaget. Och det är åtminstone ett dussin tillägg som Erasmus har antingen gjort själv eller tagit någonstans ifrån. Som vi ingenting vet om varifrån de kommer närmare än så. Jag tror att jag har redan nämnt Apostlagärningarna 9 och 6, och det var en av de här texterna som fortfarande finns till exempel i King James och Reformationsbibeln. Innehållsmässigt behöver det inte vara fel återigen,
men fortfarande är det ett tillägg som man inte har hittat i några grekiska texter. Både skälvande och med förvåning sa han: Herre, vad vill du att jag ska göra? Då sa Herren till honom, och det här gäller Paulus, hans omvändelse. Och sen kommer det som vi har i våra ordinarie biblar. Det här är ett tillägg som moderna översättningar vanligtvis inte tar med. Och som väcker just de här diskussionerna, varför saknas det? Och som jag redan nämnde så borde man vända på frågan, varför har man lagt till det? Ett annat exempel som jag också har citerat från reformationsbibeln. Första Johannes vers 7-8. Och då kommer vi in på det som jag skrev på tavlan här när någon ställde en muntlig fråga igår. Nu har jag skrivit med rött det som är ett tillägg. Och så har jag också tagit med fotnoten från reformationsbibeln. Ty tre är det som vittnar. Det står också i våra ordinarie biblar. Och sen kommer tillägget: i himlen, Fadern, Ordet och den helige Ande. Och dessa tre är ett. Och reformationsbibeln kommenterar att de övriga biblarna, UN är en förkortning av United Bible Societies, tror jag, utelämnar himlen, Fadern, Ordet och den helige Ande. Och dessa tre är ett. Jag reagerar på noten här. Man kan inte anklaga andra för att de utelämnar någonting som från början inte har funnits där. Vers 8. Återigen är det röda ett tillägg. Och tre är det som vittnar på jorden. Och sen kommer det som vi har i våra biblar också, anden och vattnet och blodet, och dessa tre är eniga. Och återigen samma kommentar i reformationsbibeln. De här verserna, också det röda, finns även i King James, men i min version finns det ingen förklaring. Så reformationsbibeln har i varje fall försökt förklara att det är någonting som inte finns i alla. Jag vet inte hur tillfredsställande det här svaret var, men slutsatsen är: tillgången till bättre handskrifter och ökad forskning ger bättre kvalitet i översättningar. Men det vi behöver för vår frälsning finns även i de äldre biblar som fick översättas från begränsade handskrifter. Det finns säkert massor av människor som har läst King James och blivit troende. Så det är inget ont om den översättningen är så. Nu talar vi bara om vilka handskrifter som är bäst. Och till sist min vädjan i det här sammanhanget: låt oss tala väl om Bibeln. Det är inget bra vittnesbörd inför icke-kristna att vi som kristna bråkar om vår egen heliga skrift. När icke-kristna läser, jag har faktiskt fått den reaktionen i något sammanhang, när icke-kristna inte kan samsas om sin egen heliga skrift, då ligger vi illa till. Låt oss akta oss för att ifrågasätta för mycket. I varje fall när vi inte själva har den kompetensen att vi kan studera de gamla handskrifterna. Då går vi över till en helt annan fråga som är minst lika omfattande. Och det här är en fråga som jag nästan skulle rekommendera att ni tar en helt annan serie eller någon typ av samling kring. Det är en fråga om Israel. Hur ska man förstå namnet Israel i Bibeln? Samma med Sion, frågetecken. Finns det en förändring i betydelsen i Nya testamentet? Jag ska försöka svara utifrån den rent språkliga infallsvinkeln. Israel betyder Guds strider. Om vi nu översätter det. Det är ett namn. Ett egen namn. Och Sion går inte att översätta. Det är ett egen namn helt enkelt.
och det är en höjd i Jerusalem. Så det är mitt svar, rent språkligt. Sen finns en fots... Nej, vi kan titta på det här också. Jag råkade ha det i min dator. Finns det en förändring i betydelsen i Nya testamentet? Och där behöver jag nog återigen vända mig till frågeställaren, vem det nu än är. Hur han eller hon tänker när det gäller Nya testamentet. Israel, namnet Israel förekommer nämligen i olika betydelser i Nya testamentet. Jag drog en kopia dit bara. Ni kan skriva upp det om ni vill. Israel är judafolkets namn. Landets namn, alltså rent geografiskt. Kungarikets namn. En bild på Israels andliga tillstånd. Löftets barn. Bild på egen rättfärdighet. Och det andliga gudsfolkets namn. Så det beror lite på vad man jämför med. Skriv gärna upp texten om ni vill. Det är vad mig veteligen finns i Nya testamentet om användningen av namnet Israel i olika betydelser. Det sista du sa. Ja, men jag försöker komma ihåg vad det var. Jag tror att jag uppmanade er bara att skriva upp det. Om ni vill ha bibelställena. Jag tänker inte räkna upp dem. För jag ser att min tid har gått.